Det bästa med att bo på landet så här, det är nog lugnet och friheten, tror jag. Att man kan liksom ta sig ut utan att bara tänka på någon annan. Eller vad andra tycker och tänker. Golfen är så pass bra för att den kräver så pass mycket, i alla fall av mig. Och det är just det att hjärnan har fullt fokus på det där. Och då kopplar man bort allting. De produkterna som skapas är ju ändå någonting som hela världen står inför och behöver ändra. Det här med energiomställningen. Och där man aktivt jobbar med att få ner CO2. Och där tycker jag Cantala kommer väldigt, väldigt långt. Alla får påverka om de vill. Så länge man har orken att driva det så kan du få igenom egentligen vad som helst. Folk måste känna sig trygga och ha förtroende för en. Även fast man är chef så är man en kompis med alla. Det tror jag har varit min nyckel till att liksom få folk att ha förtroende. Så man måste ta sig förbi den här barriären, liksom att våga prata om både problem och sånt som är väldigt bra i vardagen. Och att det finns ett hjärta för arbetet, man tar ansvar. Det är inte bara ett jobb utan det är lite mer.